563 eller 553. Okej, 553. Nej, nu är jag less. Orkar inte. Ser du? Det var så i morgon. Ser du? Ja, snälla. Oj. Och sen känner man att det... Nu ska jag bara gå ut rakt ut. Jag filmar mig! Hallå? Jag ska bara gå rakt ut i skogen. Alla, jag vet inte följa med och kissa. Okej. Jo! Jo! Tänk om det står tjej där. Tror jag Med vad? Hej, kan du? Ja. Ja! Och så dansar du medans. Det är fett, vänta. Vänta, det syns inte, vänta. Det syns inte. Var fan zoomar man ut här? Nu. Jag måste dansa också. Hej Emil. Det tog på spel. Motherfuckers. Är det King Kong? Är det King? Men det ser ut att du har blont hår. Är det Daniela? Vem är det där? Vem är det här? Är det Daniela? Vem är det där? Vem är det här? Är vår nya medlem? Är det Sofia? Oh yes. Vem är det här? Är det Ella? Jag då, vem är jag? Vad fan är det där? Håll käften. Är det där Robin där bak? Aj, jag har ont mitt. Robin! Akta dig! Jag ska rita den där Jesper. Robin! Kolla hur Robin har en penna. Vi filmar där det är mörkt. Det är ditt mat. What's up? Och vi fan vad äcklig hon ser ut! Och vi fan! Tänk om så där är. Men vad är det? Alltså kan du spola tillbaka och se på Kinka? Nej, Spola tillbaka! Det är äckligt! Varför då? Det är skitäckligt! Kan du stänga den dörren? Varför sluta filma då? Kan någon följa med mig? Ja, med lampan. Ja men förlåt, jag stänger av lampan. Nu filmar vi. Var är ni? Men det var vi. Hallå, jag har tänkt gå sjö. Ja, vi måste stänga. Det ser ut som... Alltså filma uppåt. Åh fy fan! Jag vill på Spöken. Alltså det här är fan... Usch, har du knaket där? Åh käft! Det är fan full batteri för 35 minuter. Och jävla suddet var det. Så ser man bara ett huvud här. Gärna. Där ser man ingenting. Du bara inte kolla imorgon, det är inte fan. Vänta. Jag är jätterädd. Det är inte jag, fan har vi bytt. Men det kommer inte hända mig så helt seriöst. Det kommer fan med visst, säg inte sådär. Det är inget kul. Det är inget kul. Motherfuckers. Din mamma kommer att dö imorgon för att äta för mycket fläsk. Och hon brukar gå i ett träsk. Vem fan? Shit! Filma dit då, under bordet någonting. Jag vill veta var han är nu. Kan jag få filma? Men filma oss för fan! Han är inte där. Viktor! Är han där nere? Är Viktor här nere? Var är det där? Var? Där! Är det? Fanns det? Det är suddigt nu, ja jag tror det. Det är så här suddigt där nere. Ja, det fanns det. Fan vad rädd jag blev. Det är så här suddigt igen. Kolla! Alltså det är så här suddigt. Ja men det är kamera. Kolla nu, här. Här blir det så här bra. Det är kameran. Eller är det? Det kan, om vi filmar ett spöke, då kanske den så här suddar till. Den kanske suddar till kameran. Har du tänkt på det? Det kanske gör något med kameran. Nej, du, kan du gå ner? Jag vill inte se det där igen. Får jag bara gå?
Okej, nu. Okej, håll käften. Nu är allt bra. Åh jävlar! Shit! Emil! Nej! Hjälp! Hjälp! Sluta! Kom jävlar! Alltså jävla fitta. Vilken tid skulle vi vakna? Det är inte. Vi ska fara 12. Vi ska typ fara 11-10. Ja, men jag snackar om det i kväll. Oj. I don't wanna close my dick. Jag ställde den på 54 så vi vaknade en minut innan. Innan vad? Innan vi ska. Ja. Alltså jag är irriterad. Jag vill ha min jävla kudde. Vad gör du? Hallå, kan någon ta på musik? Jag vill inte slösa batteri. Vad fan, Robin, 2 såsexor här. Nej. Danne? Jag blev alldeles... Nej. Danne? Ja. Vad för Kickan? Innan han följde med i sängen. Och mina byxor far upp. Oj! Ja, de gör ju det. Mina får ner. Alltså Viktor, vad ska du göra, Viktor? Du får inte veta. Hjälper! Jag har ingen täckning! Emil! Du vill inte höra det här. Du har filmat på just dig. Så är det ett spöke där. Det suddas. Du har filmat på dig. Filma mig där, ett spöke! Och Kaje. Det ligger ett spöke just mellan er. Ett spöke med mig! Menar! Det kom såhär Jabba. Okej, vad fan är det där? Vad fan är det där? Fitt. Kom ut och ät då! Nu ska jag bara... Det var jag som blev skrämd tyvärr. Robin vill bara spara tills det händer. Det kommer inte hända något för ni kommer somna. Stäng av!